Jag har totalt glömt bort att filma under dagen, i alla fall när jag typ berättar vad vi gör. Så jag tänkte att jag gör det nu istället, så klipper jag in det innan, typ, kanske. Ja. Men vi började i alla fall med att gå på matmarknaden. Och då så gick jag med syrran och Simon, en vän från Stockholm, och så William, som är en gammal klasskompis. Och sen så gick vi till, nej, sen så åkte vi till Norra Alna och tog en geocache. Och om ni inte vet vad det är så googla, jag orkar inte förklara. Och efter det så åkte vi till ett spökhus. Det är inte ett spökhus egentligen, men det är bara ett övergivet hus som är allmänt förfallet och bara jätteläskigt typ. Och efter det så ska vi åka till Södra berget och gå på Prison Island. Så det blir kul. Men jag tar med er då också så att ni får se. Det här är i alla fall bara en liten rolig dag i Sundsvall. Vi får se om jag kommer vlogga, alltså typ hela tiden. Typ en gång i veckan eller någonting sånt. Eller om det här bara är en gångs grej. Vi får se helt enkelt. Följ med ner så ska ni få se när de andra håller på och förbereder mat. Säg hej till kameran. Hello. But. Var du William? I så fall. Nej. Wow, tja. I was too young and I didn't understand that you were no one. Vi har varit på Prison Island nu och nu ska jag visa dem från Åre, ett spökhus. Får jag vara med i vloggen? Oh my god! Det är Adam. Vill du också vara med, Jon? Ja, men... Vad var det för något? Va? Var det kul? Det blir besatt. Shit, vad läskigt!